Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna tillbaka till en ny video. Vi ska köra lite så här VN-vinyl. Eller ja, jag köpte det därifrån. Det är vinyl, wrapping, jag vet vad man kallar det. Foliering. Nej, det heter inte så heller. Men här i skevan ska vi ta göra om mina otroligt fula träpaneler. Jag vet, det måste ha brunnit huvudet på han som valde att ha träpaneler i bilen. Så ska vi kika lite hur det ser ut så får ni se sen hur vi förändrar här. Så här ser det ut. Trä, jättefult. De börjar ju bra här. Det här är ju jäkligt snyggt när det kommer med så här borstaluminium. Sen trä. Här var det någon som fick en hjärnblödning, tror jag. Och sen fortsätter det här bortöver. Trä, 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 trä. Det är otroligt fult. Och sen här bakom också, trä. Så nu ska faktiskt min vän här gjort den. Han säger att han har jobbat med det här i 15 år och folierat. Fult att ljuga. Ja. Nej, han har faktiskt inte gjort det alls. Men jag tror han har lite mer fingerkänsla än vad jag har. Så jag kommer att poppa loss den här. Jag är inte riktigt säker på om jag vill ha den här vinylen. För den var lite för... Den är lite mörkare. Jag hade velat haft och fortsatt med som det är här. Lite mer så här borstad aluminiumluck. Och den som jag har köpt nu, den är likadan fast den är mörkare. Men vi får se. Vi testar att foliera den här biten. Och sen får vi se om det blir snyggt. Så kan vi ta resten sen. Ja, nu var ju tanken inte att visa liksom hur man folierar en Chevrolet. Utan det här är ju mer bara allmänt hur man folierar paneler. Och hur man kan ändra utseendet på dem om man inte är nöjd med dem. Men jag tänker poppa loss den här, ska vi se. Den ska sitta med clips bara. Så det här kan ju sitta hur som helst på era bilar. Som sagt, där kommer han. Komma in. Ja, har vi två andra. Men lite... Den här är jättehård. Den här är någon Kina-grej som är ganska mjuk. Den var fastkladdad där verkar så. Ja, nu kan vi komma här. En i alla fall. Där. Ja, ah, sådär. Nu ska vi se. Och en strömkontakt här till min informationsdisplay. Hoppas inte att man behövde dra batterier för den, för det har jag inte gjort. Men ja, här är en plast. Och alla så här paneler sitter med. Nu går jag in lite på skeva här. De sitter med så här i alla fall. Om det är så att ni sitter med en skeva och vill göra sådär. Så ser det ut. Så den här kommer jag låta över till hjorten. Så ska vi ska gå in och rigga upp och vara på bordet och hålla på med det. Nu har vi riggat upp bordet här. Vi lyfter upp ett gammalt köksbord som vi tänkte kasta. Det är bra i garaget också. Sitta och göra lite fin meck på. Men här har vi min panel. Vi har tagit bort ventilerna där, eller luftgrejerna. Och även ja, knappen då. Man får ju ta bort så mycket man kan ifrån. Det blir enklare. Och vad har vi laddat upp med då? Lite bromsrengöring här för att göra rent. Har en sån här skrapa. Jag har faktiskt köpt på Biltema. Den är sån här för filtskrapa.
Det är som filt, alltså man inte repar. Det var jag tänkte att det skulle vara när jag tonar rutorna, men jag vet inte, jag kommer inte ihåg att jag hade köpt dem. Sen en vass kniv, jättevass kan man ha. Vad har vi mer då? Lite papper och en varmluftspistol. Men det är bra med en hårfön också kan man, om man inte har en sån, vad heter det, varmluftspistol. Hårfön kanske man kan låna. Tantens eller någonting. Om man inte själv är tant, det vill säga. Ja, ska du sätta igång här? För jag kommer ju stå här och bara smeka. Det här, jag vet inte, jag köpte ett helt sånt här. Är det en kvadratmeter man köper, tror jag. Så, den ska ju räcka till hela bilen. Kostar 400 spänn typ-ish någonting. Jag vet inte. Ni får gå in där på. Vad hette sedan? VN-vinyls.se kanske. Jag vet inte. Jag lägger in det i beskrivningen. Och jag vet, sa jag att du inte var expert eller? Ja, jag tror. Ja, för han, du har väl folierat någonting innan, eller hur? Ja, det har jag gjort. Ja, du gjorde väl din växelspark, eller vad var det? Ja, jag har även jobbat med det ett tag. Har du? Jag satt upp vinyl på skyltfönster. Jaha, ja, det är ungefär samma. Det här påminner om ett skyltfönster. Ja. Nu är det okej att skära sådär som man gör på det här köksbordet, för det ska ändå kastas. Så att ni behöver inte gå banana så att ni sitter och kör kniven i bordet. Här. Men vänta, jag kanske ska sätta upp kameran på stativet istället. Så. Ja, precis. Men vi kör lite. Nej, för fan. Vik in den där, annars får du få sånt jävla sprut. Tvätta av först då. Snabbarna, jag hinner inte med. Jag har ju haft en sån här mobilhållare sån här med sug sån här, som fäster på allt. Det är ju viktigt att få rent. För att få det här att fästa ordentligt. Man vill ju inte att det ska släppa liksom och bli bubblor. Men som sagt, det här blir ett litet test bara. Jag tyckte den var rätt. Det var rätt schysst färg ändå. Jag trodde den var lite mer så här bronsaktig, men den här är lite mörkgrå är den. Jag trodde det kan bli snyggt faktiskt. Så man jämför den med den som sitter original där och så ser man, han är lite gråare, lite mörkare. Ja, vet du. Det här måste ju vara en drömbit, för det är ju, den är ju helt slät. Det är lite eller? Jobb runt de här. Ja, precis. Ja, det blir annars det. Annars är den inte så svår. Och sen försöka vika in här. Man kan ju tro att han är delbar här, men han är inte det. Nej. Så där får vi... Där får han försöka... Det är inte känsligt för om det kommer damm och så här emellan, eller? Kan vara. Kan man, ja. Nu kör jag bara fram till den här första skarven. Ja, inte bara dra hela vägen och sen skämma nu. Jag ska trycka ner den där. Ja, just det. Just det, vi måste ju pressa ner det i skarven. Den kommer där. Ja, man vill ju att det blir så bra som möjligt liksom.
Måste du kapa den där och sen lägga om den igen då, eller vadå? Nej. Nej. Markera bara ut den så här. Okej. Okay. Sen värmer vi lite på den sen så vi får ner den ordentligt. Okej. Okay. Det är knappt irriterande att han klivar fast i bordet. Mm. Är skaran för brett? Ja, lite. Sen kommer en luft... luftkörflösorna där också. Mm. Den går att dra av sådär, fast man har lagt på den. Nej, men jag tror det där kommer bli snyggt. Jag tror det. Fäster han inte här? Eller vad? Jo, han ligger. Aha, det är bara att han tar inte, blir ingen kontur riktigt. Nej. Så, nu ska jag skära den bara runt lite här så vi får bort lite material. Ja. Det var en ganska behändig vinyl att hålla på, va? Ja, det var ju deras proffs. Blev inte, för mig det var lite bättre. Ja, slipper den fastna. Jaha, nu kommer det jobbiga. Nej, det är inget jobbigt det här. Nej. Nu ska vi se vart det tar slut. Vad bra att du tyckte så, för du har ett antal paneler till då. Jo, jag vet. Grejerna sen. Nu filmar vi bara den här panelen. Vi kan inte filma alltihop. Kan man den här, kan man alla sen? Ja, typ. Typ. Jaha, så du viker runt den? Mhm. Det kommer jag värma här. Ja, för att okay. få den att ligga riktigt bra. Ser man att han formar sig eller? Man ser att han blir mjuk. Han blir mycket mjukare att arbeta med honom. Mm. Jag ska inte forma så mycket, jag bara får runt han runt. Så han ligger bra här. Han skär bara bort. Ja, just det. Han är flöda.
här blir en fin liten överlappning. Va? Exakt. Men det är ju så där man gör då, så får man ju vika runt det då, så att vänta, jag tänkte om vi skulle ta pausa lite här, tror du är klar med den där? Så... Ja, jag kan gå på de här sen. Kanske blir lite långtråkigt att sitta och kolla på sånt här terapiarbete. Ja, nu är den väl färdig här. Mäcka ihop det här runt. Ventilerna och grejer. Ja. Vi får göra det. Det blir ett litet utkast eller vad man säger. Då går vi montera tillbaka nu. Se om det blir... Det är nästan som en proffs har gjort här. Riktigt grym. Är det så? Ja, de har lätt jobbat, vinylen. Mm. Lite bula där, eller? Nej. Nej. Ja. Man håller på att stirra på så här små pluppen. När man håller på och letar efter, då hittar man. Men jag tycker det blir jävligt bra där. Hur vart det här runt... Gjorde du något special här runt hörnen? Ja, man får skära upp små flärpar som man kan vika. Jag ska lite prata med godis i munnen. Ja, sluta med det. Svälj den hel. I like it. Swallow it whole. Du kan få svälja den här skallt om du. Som man säger hemma. Ja, vi går och sätter tillbaka den här. Ja, nu är ventilsystemet tillbaka. Nu ska vi se. Jävligt att man måste ju... skruva bort den här för att få den. Hjorten vill ändå testa och se hur det var, men sätter tillbaka. Ska jag koppla i kabeln här eller? Så. Satan vad fint det blev. Ska vi ta kameran och filma lite? Ja. Vad tycker ni själva? Jag vet inte hur ljuset faller in här. Men... om man tänker på hur det såg ut med trät här. Det jag vet inte, behöver man verkligen köra de här? Nej, jag funderar också på om man kanske skulle ha den som bryter av lite. Ja. Liksom. Fast då skulle du egentligen ha sparat dem också då? Ja, egentligen. Ja. Det är enkelt gjort egentligen. Det är bara att lägga, dra med kniven här och ta bort det där om man vill. Ja. Du kan ha det så här nu så länge. Ja, precis. Så får du avgöra själv. Ja, men det var schysst det där. Ja, det var riktigt snyggt det här. Ja, den var, jag trodde inte den skulle bli så här snygg. Den var faktiskt lagom grå färg. Mm. Jag trodde den, jag vet inte varför, men jag fick för mig att den skulle vara mer åt bronshåll. Ja. Lite röd, mörkröd, men det var den inte. Nej, det var riktigt bra. Riktigt snyggt faktiskt. Helt annan bil. Ja, ja visst vet du, får det där. Med det här som är snygga. Ja. Nej, fy. Ah, ja. Nej, men det är bara att vi kör på här. Det behöver vi inte visa. Nu har vi ju tagit den största och svåraste delen. De här andra delarna är ju helt flata, vet du. Det finns ingenting. Och... ja, det är ju klart. Det är de här kanske runt... ja, det är det här som är lite... runt knapparna, men det är ju... ja. Sparar man dem där till sist, då har man nog kommit in i det och kan det där sen. Det tror jag. Men, nej, men det vart ju sjukt jäkla snyggt. Han har gjort den där lilla biten. Det var en liten, jätteliten bit. Så nu sitter han och jobbar med... oj, nu råkar jag zooma här. Nu sitter han och jobbar med ramen som ska sitta runt stereon.
Ska vi gå in och titta på den? Nu sitter den med foliehatten på. Går det bra? Alltid. Ja, den ser bra ut. Lite precisionsarbete här, ser du. Det här kommer bli ruskigt snyggt alltså. Skönt att bli om med trött alltså. Åh, nu är det min telefon som ringer. Nu är det finjustering här på grejerna. Riktigt snyggt alltså. Det är ett jäkla pill. Det har tagit lite stund. Nu har jag suttit här en timme och hållit på. 2 timmar snart. Är det så? Tiden går fort, men roligt. Nu gjorde vi om den där stora panelen nu, lite grann också. Ja, just det. Ja, det såg ni kanske. Eller det såg ni. Om ni spolar tillbaka lite och kollar så tog vi bort den där delen runt själva ventilations... Så den är fortfarande den här originalfärgen, om man säger. Den där original aluminiumborstade delen. Nu är hjorten färdig. Och ni som såg livestreamen igår kväll här, ni har ju fått sett lite extra material. Men nu är han klar, nu är allt trä borta. Allt trä borta. Och sen listen runt här. Ja, det var vinyl från vnvinyls.se. Jättelätt att jobba med, tyckte hjorten. Det vart ju riktigt bra. Jag måste nästan gå lite närmare, får ni se. Jag vet inte, det vart en himla uppgradering, måste jag säga. Nu får ni inte njuta mer av min snygga inredning där. Det vart ju... Fy vad skönt, slippa det där trät alltså. Men ja, det var vinyl från vnvinyls.se. Jag lägger en länk i beskrivningen där. Så. Men jag har en ganska bra stor bit över här så jag kan göra någonting mer sen om jag vill sätta på vindrutan eller någonting. Nära. Men ja... Riktigt lätt jobbat tyckte hjorten som har gjort det. Ja, så får ni väl kolla. Vill ni se mer av... Det vart en liten pratstund här emellan filmningarna. Det här är ju dagen efter som han satt igår. Då, och ja, så det regnar ute nu. Jag vill inte stå ut och spela in avslutet här. Men det var det hela. Får ni gå in på vnvinyls.se och kolla om ni hittar någon schysst vinyl. Det var bra kvalitet i alla fall. Hjorten rekommenderar. Så får ni väl... Titta över om ni vill bli medlem i kanalen. Stödja kanalen. Och prenumerera om ni inte gör det. Tryck en tumme upp om ni gillar klippet. Och sen så hörs vi i nästa video. Hej då så länge.